All right, så kära syskon. Dagens predikan innan jag ens påbörjar den vill bara påminna er att bygger på en ny serie som vi håller på att gå igenom. Det är en ny serie som vi har startat där vi pratar om vägen till äktenskapet. Och om ni inte har hört föregående predikan så kanske det blir saker som inte känns fullt tydliga. Jag ska försöka förtydliga det som saknas. Och om ni har några frågor efterhand så får vi ta dem tillsammans. Men den senaste gången gick vi igenom vad en kvinna ska söka efter i sin framtida partner. Och jag betonade de två mest essentiella egenskaperna hos män att leta efter. Och det var att mannen ska sätta Gud före kvinnan i sitt äktenskap. Och att han ska älska och ha en Kristuslik kärlek. Och jag gick även in på aspekten av den manliga egenskapen styrka. Och jag försökte visa hur styrka är en maskulin egenskap som gäller inte bara kroppslig styrka men också en själslig styrka. Idag går vi vidare och jag ska försöka förklara vad vi män ska och bör leta efter i vår framtida partner. Bröder, även hos kvinnan, den viktigaste egenskapen hon ska ha är precis egentligen som männen. Att hon älskar Kristus mer än dig. Det är inte bara männen som ska älska Kristus mer än sin partner. Kvinnorna ska också älska Kristus mer än sin partner. Däremot, även om det är samma egenskap, de ageras ut på olika sätt för att män och kvinnor är olika. Ni förstår, när kvinnan inte sätter Gud före sin partner utan att hon värdesätter sin partner först. Problemet med henne kommer inte vara att hon kommer börja underordna sig sin make och förledas bort från Gud. Självklart man kan hitta sådana fall. Men generellt sett, det är inte det som händer när en kvinna sätter sin partner före Gud. Det som händer istället är att kvinnan kommer börja se på sin make som sin frälsare. Hon kommer se på sin make som sin ultimata trygghet istället för Gud. Kvinnan är skapad med en längtan att hitta en försörjare. Att hitta en som kan skydda henne. Problemet är att om hon tror att sin man kommer vara hennes ultimata försörjare, hennes ultimata beskyddare, hennes ultimata frälsare, hon kommer bli missnöjd. Hon kommer att förvänta sig saker av sin man som bara Gud kan ge. Kära syskon, ni måste förstå det här. En man kommer aldrig lyckas uppfylla en kvinnas behov till fullo. Det finns ingen drömprins i den här världen som kommer att göra dig fullkomligt lycklig i alla dina dagar. Vi män är syndare och vi kommer att misslyckas. Den enda som inte misslyckas är Jesus Kristus. Det är därför det är han du ska lägga först i ditt liv och ingen annan. Du får absolut inte lägga ditt hopp, din förtröstan eller längtan på någon annan man än Jesus. För syskon, om hon inte gör det, om hon ser sin make som sin prioritering före Kristus, vad händer? Vad leder det till? Jo, vad händer när ens förväntningar inte uppfylls? Missnöjelse och frustration. Och kvinnans missnöjelse och frustration kommer att komma ut i två olika former. Den ena formen är att hennes missnöje kommer börja visas i bitterhet och gnäll. Hon kommer bli en sur kvinna som ofta uttrycker sitt missnöje genom att alltid peka ut hur hennes make inte uppfyller sin roll. Det andra som det leder till, det här missnöjet, det är att hon kommer börja utveckla ett slags kontrollbehov. Hon kommer se på sin makes misslyckande
och hon förlorar hennes tillit till hans förmåga, så hon kommer börja vilja ta över hans plikter, hans roller. För hon är missnöjd i honom då han inte lyckas göra henne tillfredsställd. Det värsta med detta, syskon, när kvinnan vill ta över mannens plikter, det kommer öka hennes missnöje ännu mer. Då hon nu tar på sig uppgifter som inte är ämnade för henne att ta. Och det kommer leda till en större frustration, och det leder till mer bitterhet i en relation. Det är intressant att Bibelns stora varning om dåliga fruar, den egenskapen som beskrivs som den farligaste hos en dålig hustru, vad är det? Det är just att vara bitter, gnällig och grälsjuk. Lyssna på Ordspråksboken 25-24. Det är bättre att bo i en vrå på taket än att dela huset med en grälsjuk kvinna. Ordspråksboken 21-19. Det är bättre att bo i ett öde land än tillsammans med en grälsjuk och elak kvinna. Bibeln själv ger oss en bild att det är bättre att faktiskt leva på en öde land än att vara i ett hem tillsammans med en grälsjuk kvinna. Hellre vara hemlös än att bo i ett hem med en sån kvinna. Ordspråksboken 19:13. En dåraktig son är sin fars fördärv, en hustrus gnat, ett ständigt takdropp. Ordspråksboken 27:15. Som ett ständigt takdropp en regnig dag är en grälsjuk kvinna. Och kolla nästa vers vad det står. Att hejda henne är som att hejda vinden och gripa i olja med sin högra hand. Skriftens beskrivning av den här grälsjuka kvinnan är att hon är också okontrollerbar. Hon är den som ska ha kontrollen och vägrar ge den till någon annan. Hon är lika okontrollerbar som vinden själv. Hon är svår att hejda, och det blir svårt att kontrollera, precis som hur svårt det är att gripa tag i olja. Jag hoppas ni förstår, bilden är en omöjlighet. Med andra ord, skriften visar oss att det är omöjligt att kontrollera en grälsjuk kvinna. Det går inte att stoppa henne. Det här är en kvinna, med andra ord, som vägrar att underordna sig. Jag hoppas ni ser vikten av att hitta en partner som är gudfruktig. Kära bröder, en kvinna som är grälsjuk kan göra ditt liv, kommer göra ditt liv till ett riktigt helvete. Det är få saker i den här världen som kan vara mer plågsamma, mer jobbiga än att ständigt få höra klagomål. Gifter du dig med en grälsjuk kvinna så kommer din livslust reduceras, och hon kan till och med förstöra din relation till Gud. Så undvik en grälsjuk kvinna med allt ni har. Och det är därför jag säger, hitta en kvinna som prioriterar Gud för er. När hon prioriterar dig före Gud, hon kommer bli missnöjd. Jag lovar er det. Och det kommer leda till bitterhet. Och det kommer leda till en grälsjuk kvinna. När du hittar en kvinna som sätter Gud före dig, så kommer hennes förväntningar inte längre vara överdrivna på dig. För hon litar redan på någon annan mer än dig. Hon kommer inte klaga allt för mycket när det misslyckas. För hon kan alltid luta sig tillbaka på den som aldrig misslyckas. Hon kommer inte gnälla när du inte uppfyller din roll. För hon förtröstar sig på den som faktiskt uppfyller sin roll. Och när du inte lever upp till din kallelse, så har hon fortfarande sin Herre Jesus Kristus som hennes enda hopp. Så, om vi går nu vidare, så vill jag prata om en annan egenskap som är väldigt feminin att hitta och leta efter hos kvinnor. Och jag tror den förra predikan kan ge oss en vägledning hur vi ska tänka kring det här. Förra gången när jag pratade om den manliga egenskapen, då sa jag att det var styrka.
Jag visade hur en styrka i själen är viktig för mannen att uppfylla sin roll, att ta initiativ, ta ansvar och andra aspekter som hör till den manliga rollen. Med det sagt så vill jag nu framföra idén att femininitet faktiskt består främst i svaghet. Låt mig förklara vad jag menar. För det första, kom ihåg, jag säger att kvinnan ska vara svag i sin relation till mannen. Jag säger inte att kvinnan ska vara svag i sin relation till allt. Särskilt inte till sina barn. Där måste hon vara absolut mycket starkare än sina barn. Men när det kommer till hennes make, det är där det behövs mest att vara svag. Och ett sätt som kvinnan ska vara svag i, det är faktiskt i hennes beslut och åsikter. Skriften är väldigt tydlig, syskon. En kvinna ska vara underordnad sin make. Låt mig läsa Efesierbrevet 5, vers 22 till och med 24. Ni hustrur, underordna era män så som ni underordnar er Herren. En man är nämligen sin hustrus huvud, liksom Kristus är församlingens huvud och själv frälsare för sin kropp. Så som församlingen underordnar sig Kristus, så ska kvinnorna i allt underordna sig sina män. Lägg märke, syskon. Kvinnor ska i allt underordna sig sina män. Självklart, det inkluderar inte synd. Det är inte att en kvinna är skyldig att underordna sig sin make när han tvingar henne till synd. Men i princip allt annat så är hon faktiskt skyldig av Gud själv att underordna sig sin make. Och om en kvinna nu är stark i sin själ, har starka beslut, starka åsikter, det kommer vara väldigt svårt för henne att ge upp sin vilja och underordna sig sin makes vilja. Hon kommer då istället att underordna sig, vilja debattera, ifrågasätta och motsätta sig sin makes åsikter väldigt ofta då hennes åsikter är så starka. När en kvinna tar beslut eller har en åsikt så bör hon ha en inställning där hennes åsikt inte är den avgörande faktorn i familjen. Hon måste ständigt vara beredd att hennes make kanske inte håller med och vill något annat. Hon måste vara redo att säga, inte min vilja utan må din vilja ske. Så som kyrkan säger till sin Herre, inte vår vilja utan låt din vilja ske. Nu, syskon, lägg märke till vad jag egentligen menar med det här. Jag pratar inte egentligen om en andlig svaghet. Jag pratar egentligen om en svaghet i hennes kötsliga vilja. Om ni minns i mina tidigare predikan, jag har pratat om hur man kan se på människan på två aspekter. Vi har en förnuftig, andlig vilja och så har vi en kötslig vilja, en kroppslig vilja som vill kötsliga ting. Jag pratade särskilt om detta när jag pratade om Jesus känslor. Jag pratade om hur Jesus kunde känna kroppsliga känslor och han kunde tillåta dem växa, men de hade alltid en underordnelse av hans förnuft. Kristi känslor tog aldrig kontrollen av hans förnuft. Med andra ord, hans kötsliga vilja hade aldrig någon makt över honom. Det är därför Jesus säger med sin kötsliga vilja, om det är möjligt, ta bort koppen. Med hans förnuftiga vilja säger, må din vilja ske. Och låt mig då förtydliga hur det här ska se ut i kvinnan. En kvinna måste vilja underordna sig sin man. Med andra ord, hon måste vilja lägga sin vilja under sin make. Och det låter lite konstigt, men låt mig omformulera vad jag säger. Hon ska med hennes förnuftiga vilja
lägga sina kötsliga begär åt sidan när det kommer till hennes relation till mannen. Det är vilken svaghet jag pratar om. Inser ni då att jag pratar inte om att kvinnan ska vara svagt andligt sett. Tvärtom. Hon måste vara stark i sin själ för att kunna lägga undan sina känslor. För att kunna lägga undan sina begär. Hon ska kunna se att Gud har lagt min man som huvud för familjen. Och därför kunna säga nej till hennes känslor och hennes åsikter och beslut så att mannen ska leda henne istället. På ett sätt kan man sammanfatta det här alltså på så här. Vi kan säga att egentligen både mannen och kvinnan måste vara starka i anden och svaga i sina kötsliga begär. Både mannen och kvinnan. Men det är viktigare för mannen att utveckla en starkare förnuftig vilja än att försvaga sin kötsliga vilja. För de kommer ta beslut för sin familj. Men det är viktigare för kvinnorna att försvaga sin kötsliga vilja än att utveckla sin förnuftiga vilja, just eftersom de är kallade till underordnelse. En kvinna med en svag kötslig vilja kommer därför ha faktiskt ett mindre gnällande. Ni måste förstå, syskon, gnällande, frustration, bitterhet kommer när din kötsliga vilja förblir ouppfylld. Och ju starkare kötslig vilja, desto värre bitterhet och gnällande uppstår. En kvinna med starka begär kommer hitta flera anledningar att bli arg och frustrerad och ta ut sin frustration på sin make än den kvinnan som trycker ner sina begär, brottas med dem och kontrollerar dem och inte tillåter dem kontrollera henne. Slutligen, syskon, en svagare kötslig vilja kommer också leda till att kvinnan inte utvecklar ett kontrollbehov. Ni måste förstå, ett kontrollbehov hos kvinnan uppstår oftast på grund av hur kvinnans hjärna fungerar. En mans hjärna är väldigt uppgiftsorienterad. Den är problemlösande. Den är väldigt, om man ska säga, tunnelseende. Den ser inte så mycket omkring sig, den ser problem och vill lösa det. Den kan hyperfokusera på en sak, men den är dålig att se omkring sig. En kvinnas hjärna är mycket mer personorienterad. Hon känner och förstår människor omkring henne mycket väl. Hon kan ha fokus på många saker samtidigt och hon tar hänsyn till flera aspekter. Man kan därför säga på ett sätt, en mans hjärna är mer djup men inte bred. En kvinnas hjärna är bred men inte så djup. Och det här medför då att en kvinna tänker på fler variabler och hon ser helt enkelt en större helhetsbild än mannen. Nu, varför har jag lyft det här? Vad tror ni medför när hon har en sån bred syn? Hon ser framtiden med fler risker. Hon är inte bara fokuserad på en sak i framtiden. Hon ser alla saker i framtiden samtidigt. Och försöker då se hur ska vi lösa det här? Och hur ska vi göra det här? Och vad händer med det här då? Etc. Hon ser många fler aspekter. Och det tar på henne mycket mer än hur män ser risker i framtiden. Så syskon, om en kvinna har en väldigt stark vilja, en väldigt stark begär och starka känslor, vad kommer hända? Hon ser alla de här riskerna i framtiden och det kommer börja bilda oro och ångest. Hennes oro blir bara större och hennes tillit till hennes make förminskas och hennes kontrollbehov ökar. Kontrollbehovet kommer öka och det leder till en svårighet att underordna sig och lyda sin make. Det är därför, syskon,
Det är därför, bröder, det är viktigt att hitta en svag, mjuk, mild, blygsam karaktär hos en kvinna. Det är de här egenskaperna som gör en kvinna formbar, underordnad, anständig. Leta efter en sån karaktär hos en kvinna. Och även här, precis som jag sa förra predikan, rekommendationen är igen till er, bröder. Se inte så mycket hur hon beter sig mot dig. Se istället hur hon beter sig mot andra. Hur är hon gentemot sina föräldrar? Hur är hon gentemot sina syskon? Hur är hon gentemot servitriser, lärare, auktoriteter? Det är där ni ser hennes sanna karaktär. Se även hur hon klär sig. Allmänt är kvinnor mer för detaljer och mer för utseende än män. Så var extra nådiga, men det ska finnas gränser. Frågan är, bryr hon sig om dyra märkeskläder eller inte? Klär hon sig naket eller blygsamt? Klär hon sig väldigt utåtstickande och iögonfallande? Alla de här sakerna kan visa att hon söker stor uppmärksamhet hos människor. Och det är en stor indikation på en stark kötslig begär. En kvinna ska inte söka uppmärksamhet hos människor. En kvinna ska söka Guds uppmärksamhet. Och se även riktigt noga hur hon är i en konversation. Är hon argumentativ? Är hon svår att övertyga? Är hon skeptisk, omottaglig, ifrågasättande? Se upp. En sån här attityd av att vara icke-formbar visar återigen en väldigt stark vilja som inte böjer sig. Och det visar också en svårighet för tillit. Och det i sig kommer leda till ett stort kontrollbehov. Innan jag går vidare, låt mig förtydliga en sak. När jag säger att en man ska leta efter en svag och mjuk kvinna, jag menar inte att kvinnor vanligtvis är naturligt starka och har vanligtvis en stark vilja och starka åsikter och hon måste trotsa sin egna natur. Det är inte det jag menar. Det är inte så att Gud kräver att en hammare ska skruva eller att en häftapparat ska såga. Gud kräver att kvinnan ska leva upp till hennes design. Kvinnan i sin design är redan skapad att vara mild och mjuk och svag. Hon är redan formad av Gud att vara det svagare könet. Att en kvinna är mer emotionell, mer känslig, mer bred än djup, mer mjuk, mer svag är inget ondskefullt. Det är inte någonting dåligt. Det är inte ondskefullt att kvinnor är mjukare och svagare i sin karaktär. Gud har skapat er så. Låt oss gå till begynnelsen för att se Guds syfte bakom kvinnan. Lyssna här, första Mosebok kapitel 2, vers 18. Herren Gud sade, det är inte bra att mannen är ensam. Jag ska göra en medhjälpare åt honom, en som är hans like. Gud ser på Adam som ensam och han säger, det här är inte bra. Det finns någonting som saknas med Adam. Adam kan inte uppnå sin fulla potential när han är ensam. Han behöver ett komplement för att nå sin fulla potential. Han behöver en medhjälpare. Lägg märke till också att Gud säger att hon är hans like. En kvinna är alltså inte mindre värd än mannen. Båda är skapade i Guds avbild. Båda är lika värda. Men hennes syfte är inte detsamma som mannen. Eller rättare sagt, hon uppnår inte sitt syfte på samma sätt som mannen.
Hennes syfte, varför Gud skapade kvinnan, är för att mannen ska uppnå sin fulla potential. Hon är en medhjälpare åt mannen. Så med andra ord, en kvinna når sin fulla potential när hon hjälper sin man nå sin fulla potential. Och vad är människan, eller vad är människans fulla potential som jag pratar om? Förutom att älska Gud och avnjuta honom för alltid, mänsklighetens ultimata mål är att vara fruktsam och förverka sig. Det är faktiskt därför vi, bortsett från Gud, är ämnade att vara här. Föda upp barn, uppfostra dem, att de ska bli gudfruktiga, försörja dem, få dem att bli goda människor som lever enligt Guds lag. Det här är mänsklighetens fulla potential, att föröka oss. Det är faktiskt det Gud säger till Adam. Var fruktsamma, föröka er. Det är det vi finns till för. Att överleva den mänskliga rasen, öka den. Så Gud har skapat alltså människan till att växa. Och han har skapat då maken att vara den starka för sin familj. Det är han som ska försörja för sin familj. Det är han som ska arbeta för sin familj. Det är han som ska beskydda sin familj. Det är han som utför det tunga arbetet för sin familj. Han ska vara den som kan tänka djupt i sakfrågor och lösa problem och är uppgiftsrelaterad. Men, kära syskon, för att föda upp barn så är de här egenskaperna extremt otillräckliga. Så Gud skapar då ett komplement till mannen för att täcka upp hans otillräcklighet. Gud skapade inte kvinnan att hon ska vara en som honom, som arbetar och försörjer och etc. Han skapade kvinnan för att vara mannens medhjälpare. Han skapar kvinnan för att vara den som kan ge familjen det mannen inte kan ge. Hon är alltså hon är bokstavligen den enda som kan mata sina barn. Vi män kan inte amma. Hon är den som ser sin barns känsla. Hon förstår sina barn mycket bättre än fädrar gör. Och hon har mer empati med sina barn än vad vi män gör. Hennes bredare psyke tillåter henne se saker som mannen inte kan se. Och hon förstår sina barn på ett sätt som mannen inte kan. Hon är den som ska sköta hushållet och hon är den som har ett öga för detaljer. Jag vet om ni har sett. Om man lägger ett spektrum av färger. Vi män ser ett fåtal kategorier bara, medan kvinnor har extremt specifika kategorier i färgspektrum. De har en mycket större öga för detalj. Och det här leder till att hon kan sköta ett hem, eller rättare sagt, hon kan göra ett hus till ett hem. Det är kvinnan som är ämnad att sköta hushållet och göra det harmoniskt, fridfullt, tryggt. Förstår ni då att Gud har format kvinnan till att vara det svagare könet för att vara anpassad och täcka upp det mannen inte kan? Hon är ämnad att sköta om hemmet, att ta hand om de yngre barnen, att amma och att även mjuka upp och balansera ut en mans strikthet. Och Gud har även format kvinnan med en vilja som är enklare övertygad än en mans. Kolla vad Paulus säger i första Timoteus brevet kapitel 2, vers 14. Det var inte Adam som blev lurad. Det var kvinnan som blev lurad och gjorde sig skyldig till överträdelse. Paulus menar, vid skapelsen, kvinnan blev förledd. Hon blev med andra ord övertygad. Till skillnad från honom.
Adams fall var inte att han blev lurad. Han visste att äta av den här frukten var fel. Han hade bara en svag vilja att motstå frestelsen. Kvinnan däremot blev övertygad om att på ormens lögn, hon trodde lögnen. Så Paulus lyfter upp det här exemplet faktiskt för att visa varför kvinnan inte ska ha auktoritet över män i församlingen. Hans poäng är, för hon var aldrig ämnad för det. Hon var ämnad att övertygas och underordna sig, inte att övertyga och leda andra. Det var inte hennes syfte från allra första början. Nu, kära systrar, om någon av er inte känner att det här är en beskrivning för er som jag har gett. Det finns 2 anledningar varför ni gör det, och ingen av dem är en ursäkt. Den ena anledningen är syndafallet. Syndafallet har förvrängt oss människor och har gjort så att kvinnor är mer maskulina och män mer feminina. Det här är ett resultat av syndafallet. Det betyder inte att vi har nu rättigheten att förbli så. Precis som vad jag skulle säga till en person som har homosexuella begär, skulle jag säga till er. Även om ni känner att ni är så är ni inte ämnade att vara så. Även om ni känner att ni vill leda, ni vill ha starka åsikter, ni vill ta beslut, ni vill vara ledare, ni är inte ämnade att vara det. Kära systrar, kämpa att arbeta fram en feminin sida. I slutändan, det är faktiskt det som kommer göra dig lycklig. När du lever upp till din design, det är vad som kommer göra dig lycklig. När en hammare används för att skruva, den hammaren mår inte bra, den kommer inte uppfylla sin funktion väl. Men när du använder hammaren för rätt ändamål och bankar in en spik, det är då den uppfyller sin potential. Kära systrar, inse er potential och er funktion i samhället är inte detsamma som männens. Och det andra problemet, jag sa att det här är första problemet, syndafallet har gjort så att kvinnor blir mer maskulina och män blir mer feminina. Det andra problemet varför kvinnor idag inte känner att de kanske vill vara underordnade och vill vara så etc. Det är att vi har blivit påverkade av feminismens agenda. Feminismen har fått oss att tro och känna att egenskaperna som kvinnan är designad för är dåliga. Feminismen beskriver kvinnans dygder att vara underordnad som slaveri. Feministen förkastar kvinnans mjuka och svaga karaktär och menar på att det är nedvärderande. De påstår sig vilja öka kvinnans värde för att bli som mannens värde. Men det de egentligen gör är inte att de höjer hennes värde, det är att de försöker göra hennes egenskaper som männens egenskaper. De vill göra kvinnor till män. De vill att kvinnor ska göra det män är ämnade att göra. För de tror det är där man finner sin potential. Kom ihåg, det här är ett tankesätt som ser sitt yrke som sin högsta ändamål. Det här är ett tankesätt som ser sitt jobb som det viktigaste i livet. Det är inte människans främsta ändamål, inte heller männen. Våra arbeten är inte till för att vara det högsta i våra liv. De är ett medel till att nå det högsta i våra liv. Och vad är det? Föröka oss. Att få en familj, försörja. En mans högsta ändamål är inte sitt yrke. Det är bara en väg till att nå sitt högsta ändamål. Och det är att försörja sin familj. Och därmed så är inte då kvinnans roll att också ha samma roll som mannen. Utan hennes ändamål är också att prioritera sin familj.
Och det sker på ett annorlunda sätt än hur män skulle göra det. Det feminismen har gjort är att de har värdesatt och gjort de manliga egenskaperna som stark karaktär, stark i vilja, och har gjort det på ett sätt som att det här är också kvinnans ändamål, tyvärr. Det här är inget annat än lögner. Och det här är lögner som är väldigt farliga. Det är mycket farligare än vad du tror. Man kan se feminismen som en av de största faktorerna varför vi har så trasiga familjer i samhället idag. Jag skulle faktiskt kunna grunda de största problemen av alla familjer som är trasiga idag och hitta det på något vis till feminismens rötter. Låt oss kasta iväg de här lögnerna och motstå dem. Låt oss inse att vi är påverkade av dessa agendor. Och låt oss istället bli tvättade av Guds ord och bli rena från den här påverkan från feminismens agenda och börja leva enligt vår design istället. Jag har börjat närma mig i slutet, syskon. Jag vill avsluta med att beskriva då den egenskapen som vi män bör leta främst i en kvinna för att ett äktenskap ska vara vackert. Efesierbrevet 5:33. Var och en ska älska sin hustru som sig själv, och hustrun ska visa respekt för sin man. Bröder, jag har svårt att överbetona hur viktig en kvinnas respekt är i ett äktenskap. Ibland tror kanske kvinnor att vi män vill bli älskade så som de vill bli älskade. Men så är inte fallet. Under alla de här åren jag har varit gift, jag har insett en sak som är väldigt tydlig för mig. Min hustrus kärlek till mig är inte lika värdefull som hennes respekt till mig. Det kan finnas dagar i vårt äktenskap där Smedra har visat enormt mycket kärlek, sagt fina ord till mig, köpt fina gåvor. Och det är uppskattat, det är härligt. Men det kommer inte i närheten i hur tillfredsställd jag kan känna mig när jag känner mig respekterad av henne. Vissa dagar när min hustru kanske har brustit i sin respekt, då kan alla kärlekshandlingar som hon har gjort, till och med om de är genuina, kännas ganska meningslösa. Och jag tror jag talar för alla män här. Jag tror att vi kommer kunna visa mest kärlek när vi inser att vi är som mest respekterade. Så bröder, leta efter en kvinna som inte underminerar dina åsikter genom att ifrågasätta dem hela tiden. Leta efter en kvinna som inte tar dina ord lätt. En kvinna som inte skämtar om dig och inte förminskar dig inför andra. Låt henne vara så som de heliga kvinnorna var förut. Lyssna på Petrusbrevet, första Petrusbrevet 3:5. Så smyckade sig också förr de heliga kvinnorna som satte sitt hopp till Gud. De underordnade sig sina män, och så som Sara lydde Abraham och kallade honom Herre. Med andra ord, syskon, den perfekta kvinnan att leta efter är en kristen kvinna. Ni måste förstå det här. En kristen kvinna, det är en kvinna som kommer prioritera Gud före dig. En kristen kvinna kommer att vara mjuk, underordnad och respekterande. Varför? För hela hennes kristna vandring så har hon ständigt underordnat sig och respekterat en man, Jesus Kristus. En kristen kvinna kommer redan ha kultiverat och format en enorm respekt och vördnad för sin make. Varför? För hon är skyldig att behandla sin make så som hon behandlar sin Herre. Den kristna kvinnan
kommer kunna lägga undan sina åsikter, lägga undan sina begär och villigt och glatt lyda sin make. Varför? För hon gör redan detta till sin Herre Jesus. Kära bröder, en kristen kvinna kommer redan ha prövats i sin relation till Jesus. Hon kommer redan ha stora erfarenheter av att underordna sig honom. Jag menar inte att en kristen kvinna kommer vara perfekt. En påminnelse igen. Även om hon är frälst, fånigt född, det betyder inte att en kvinna är syndfri. Men poängen är, den kristna kvinnan övar konstant och dagligen att kämpa emot sin kötsliga vilja. Till och med innan hon är gift. Varför? För hon tillhör redan en man. Jesus Kristus. Kristus befaller alla sina lärjungar att dö bort från oss själva. Att dö bort från våra begär. En frälst kvinna är då redan en som bekämpar sina begär. Och i och med att hon redan tränas i det, så kommer hon kunna göra det för dig. Och en kristen kvinna har faktiskt ett stort botemedel mot kontrollbehov. Varför? För hon kan förtrösta sig på Kristus som har hela världen under sin kontroll. Hon har tränats att inte behöva vara orolig. Varför? För hon vet att hennes Herre håller henne i sin hand. Han håller hela världen i sin hand. Hon har redan tränats i att lita på Jesus. Så hon kommer ha lätt att släppa taget om sitt kontrollbehov. Hon kommer inte behöva vara orolig. För hon har en Gud som tar hand om henne. Och syskon, en kristen kvinna vet vad sann respekt är. Varför? För hon tar inte lätt på Kristi ord. Hon skämtar aldrig om Jesus. Hon förminskar honom aldrig. Inte ens på skoj. En kristen kvinna kommer därför kunna respektera dig. För hon har redan övat i det med sin Herre. En kristen kvinna kommer vara den största drivkraften i ditt liv. Hon är den som faktiskt kommer få dig att lyckas med alla dina mål istället för att vara ett hinder för dem. Därför, bröder, leta efter en kristen kvinna som har en mjuk, svag, formbar vilja, som vet vad sann respekt är, som förstår hennes gudagivna design. Och när ni hittat henne, då har ni faktiskt hittat den dyrbaraste skatten i den här världen. Ordspråksboken 31:10. Vem kan finna en ädel hustru? Långt mer än pärlor är hon värd. Och svaret, vem kan hitta det? Lyssna på det här. Ordspråksboken 19:14. Gård och gods ärvs från fäder. En förståndig hustru får man från Herren. Den kristna kvinnan är en gåva från Gud. Bröder, ni måste be för att få den här kvinnan jag har beskrivit idag. Ni måste be att Gud skänker er den här dyrbara skatten. Be, bröder. Be om att få den här underbara gåvan som kommer hjälpa er att nå er fulla potential, som kommer öka er livsglädje och som kommer att forma er till den bästa versionen